Hej, välkommen till en ny video. Det är 20 minuter efter förra videon, eller ja, förra Fortnite-videon. Och jag har bytt skin till det så att jag skulle byta om till i slutet av videon. Om jag klipper med det. Vi får se. Men jag får hoppa in gamet direkt. Tack för att ni har kollat. Okej. Post party. Nu man får se vilken happa man använder mest. Setting, Tinder, Snapchat. Åh, vem älskar det? That is the biggest lie I've ever seen in my life. Don't matter though, I'm still getting that freaking record. Let's go. It's absolutely impossible to beat the world record of 70 in under 10 seconds, but I am Veckans svar på frågor. Messi eller Ronaldo? Messi. Jag ska svara på frågor som jag tar och jag är upp till det. Men Messi är frågan då Messi. Vad är din favoritmat? Gurka är gott. Ja, gurka är jättegott. Stamma inte potatis, stamma gurka, ja. Gurka är fräst. Gurka är bara vatten egentligen. Oj, jag hade visst den här glidern. Oopsie scary skeletas, segershing. Jag sitter på autorun när jag kollar mappen. Då kör jag autorun. Tyvärr. Jag orkar inte stänga av autorun. Det är så jävla trist att stänga av autorun. Alltså det tar fan 100 år också. Vad tycker ni om min skin combo? Jag hoppas inte det här är en bundle. För då är ju här ingen skin combo. Vrion. Too early, guys. And call me Anna. So. That's how we get them. Den där känns lite konstigt ut. Där var det inget. Det känns som att det skulle vara någon sån här lönnlucka som typ man hyrar för med 12 eller något. Men icke så mycket. Jag håller honom här. Det är någon där.
att smyga mig runt honom. Ja, du går med stortandershotka. Jävligt stortandershotka. Alltså jag har någon sån här grafikglitch här. Så det behöver inte bry oss om. Faktiskt tycker jag. To my disappear. Every mind room disappear. Jag har bara två skott i shotgunen. Så måste man ta lite lugnt. Ah, man hade inga shotguns gå till där alltså. Varför är alla så tröga och ripp? Får ingen typ slarp. In the name of love. Varför skjuter inga liksom heller? Och då vill man inte ha kit 2023. Och här hittar jag en sjukken ammo. Men herregud. Jag ber snälla. Inte så ska jag vara snälla. Oj. Bara en bra liten pickadoll. Bra liten pickadoll va? In the name of love. Ska kyla han lite sådär. Brukar inte du ens börja gå? Jag tror jag har det här skinnet, helt ärligt. Det är det att man vet inte om det är bottar heller. Kom igen, blicka. Jag ser det där i en bot. Det här är en bot. Skjuter han nu, då är han... Visar det för dig. Jag är asnära på att skjuta. Kände jag nu alltså. In the name of love. If I told you, it's gonna hurt.
En nedsving eller fler än två levlar. Nej, en level. En level plus på övrig. Vi ska ha 64 skott. Jag känner mig fan pissligt. Det där funkar inte, den där kränker mig. Hört du fatal? Hur har du på mig nu då? Du är arg på mig eller vad? Det var jävla mycket förstärkning de får alltså. Chilla lite va. Ska bränna upp dem. Bränna upp hela jävla stället. Kanske det kanske. Oh my god, där stod du ja. Jag tänkte inte på dig. Så mycket nu va. Speciellt inte det här massor folk efter mig. Jag ser mig igår. Jag har free loot ställen, ska vi se. De försöker banga mig här nu. In the name of love. Så han försökte ju verkligen asmycket. Han såg det på honom typ.
Jäklar vad smärta sönder här. Här smärta sönder. Alltså, det var bara 5 HP på den där väggen kvar ändå. Så man kan liksom säga att den redan förstör. If I told you. Jävlar, så det... Det trycker där. Det trycker den här som tusen. If I told you. Titta här, har vi en halsprungen affär. Säljt jättebra. Den är absolut inte halvsprungspängd. Åh nej, någon försöker så här, skjuta mig nu. Jag kör det. Tactical. Ja, men du också. Jävlar, vilket svit. Nej, det är jag ska. Chilla läget då. In the name of love. Så vi ska vara in i cirkeln. Jävlar, det där var inte bra. Jag har ändå sniper och jag har ju rullat upp det här grejen. Så fan kan man säga. Jag kan sätta rullat upp det här grejen som var här. Bara 4 pers kvar. In the name of love. Toxic me alltså. Någon gång har man ju såhär dödat ett skit eller något. Jävlar. Shit. Ska fan inte röra mig till skit alltså. Nu kommer den där. Fucks. Bara vad fan händer där ute alltså?
säkert såhär movie soon snart. Jag har ingen move så i alla fall. Det var det inte. What the fuck? Var det short att safe bro? Alltså mitt hjärta dunkar 120. Jävla hjärtjävel. Hur mycket tar stormen? Hur mycket tar stormen? 10. In the name of love. This was only gonna hurt. In the name of love. Jävlar. Det smäller. Åh, det spis mycket. Here I am. What the fuck? Fuck! Jävlar! Nej! Kom två i alla fall. Det är jävligt bra för det var mig. Det är jävligt bra för det var mig. Det är inte jättemånga crowns heller. Just det, det är måndag idag. Herregud. Come inside and sip all the slurp you require. Jag är dödsvettig. Jag tänker ta de två, att jag ska se den här. Booba to booba. What the fuck? Oh. All the wonders of a new world to inspire. And every loadout is gold. It just det här känns lite, inte mycket toxic, men lite. I alla fall, det var allt för den här videon. Hey.
Men i alla fall, det var allt för den här videon. Tack för att ni har kollat och hej då.